Tack gode Gud att ni är här. Ja. Hövdingen väntar otåligt er ankomst. Jo. Vi slår oss ner här. Salve. Jag är en gammal man. Mm. Jag är en gammal man. Min syn och min hörsel är inte vad den varit. Hej hövding. Vem är du? Det här är Martin Eriksson. Oh, var hälsad Martin Eriksson. Vem har jag där? Mm. Jag är bara lille Lars. Var hälsad lille Lars. Hej hej. Jag har kallat till detta ting av skäl som är speciella. Min tid är på väg att rinna ut och vi måste utse min efterträdare. Det kan bli någon av er. Ni har alla fått varsin uppgift som ska bevisa er duglighet i detta värv. Mumma. Lille Lasse, hur har du gått? Jo, det har jag gått bra. Det har jag gjort. Och jag kan säga att jag ligger nog ganska bra till. Om jag får säga det själv. Jag har ju fått kniven i min hand. Du har ju även fått i uppgift att uppfinna ett nytt erövringsvapen för våra resor. Det byäldste och vikingarådet har studerat det noga. Men vi kan icke förstå dess funktion. Förklara. Ja, visa Lasse. Ja, här krävs ju magiska krafter. Det är två som man kallar två fyrkanter. Aha. Och eftersom du är kung. Aha. Så om den här inte går att dra isär när jag gör det, försöker göra det, då betyder det att jag ska bli din efterträdare. Det prövar. 1, 2, 3. Det gick inte. Jag är kung. Ett mycket bra förslag, Lasse Liten. Ja. Ogbar. Ja. Vad var Ogbars uppgift? Att förbättra vår murbräcka så att vi kan krossa stora portar, ädle viking. Och hur har detta viktiga arbete fortlöpt? Jag fällde 10 tallar. Samlade ihop dem. Surrade dem ihop. Lövade av dem. Lade dem på tvären. Och upp med dessa tallar på axlarna och sprang emot muren. Muren föll som en flugskit. Martin Eriksson. Ja. Vi vikingar har i många solvarv nyttjat stjärnorna för vår navigering över hav. Du fick i uppgift att finna nya sätt att navigera. Hur har det gått? Jo, det har gått fint. Vi fick ju ro till Kina då för att hitta andra sätt att navigera. Vad har de för tecken? Myrstackar framförallt. På havet? Ja, på havet kan man ju inte använda myrstackar givetvis. Då får man ju använda sig av fiskstim och så vidare. Ja, mycket bra! Magnus Eriksson. Oh. Frans Patron. Frans Patron. Dina mannar säger mig att du inte tror att jorden är platt. Och inte heller rund. Nej. Vad är den då? Den är trekantig. Och det vet alla som har någonting under hornen. Aha. Och hur ska våra skepp klara av att segla på en trekant? Ja, det är inga problem. Man vänder på toppen och så blir det nedförsbacke ner. Sen när det är plant på botten, då ror man. Och sen när det går uppåt igen, då drar man sig fram. Ja. Mycket bra! Frans Patron. Vi är alla värdiga efterträdare. Det gör det svårt för mig att välja. Jag blir vred. Gudarna har gjort sitt val. Det blir Ogbar som efterträder mig. Vad blir ditt valspråk? Låt nöden inte ha någon egen lag.